Hej och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 138. Och jag sa förra veckan att det kanske inte blir något choklad-tv idag. Nu blir det det. Jag har inte kommit iväg på min semester för min husbil står kvar på verkstaden. Håller just nu på att plockas ihop. Topplock, grenrör, bultar och allt vad det nu kan vara som behöver fixas. Så då får jag hoppas att jag kan komma iväg lite senare den här veckan ner till Frankrike och hitta mer choklad och kanske lite vin. Idag fortsätter vi med det danska temat. Irma, ekologisk choklad. 70%. Det är liksom bara att köra igång och prova. Och det här är då, det är både fair trade, det är ekologiskt, det är krav, det är hela bidraget. Det är liksom precis som man ska vara om man är en stor kedja. Irma tillhör Coop-organisationen i Danmark, tror jag. Vi tar och bryter av en bit. Tittar på färgen. Mörkt brun. Lite jordig i sin nyans. Mörkt brun jordig. Möjligtvis kanske lite nyanser åt svart. Dansk mylla, andra ord. Vi tar och luktar på den. Torrt. Här luktar det torrt papper, torrt trä. Torr chokladpulver. Torrt socker. Vilket i det här fallet var musk. Guado råsocker, alltså ifrån sockerrör. Luktar tobak. Torr tobak, inte blöt tobak. Nästan lite sur pipa. Morfars sura pipor. Han hade många pipor, min morfar. Och sen lite kanel skulle jag vilja säga också att den doftar. Ja, efter den doftexposén så tar vi lite smak. Prov. Tuggar sönder chokladen så att den börjar smälta. Se till att den smälter över hela tungan och får med alla smaklökarna. Torr choklad. Väldigt torr. Choklad med inslag av kaffe och tobak. Mitt på så blir det lite mer gräddaktig, lite inte lika torr på tungan eller i munnen eller i gommen. Lite syranians på slutet, men mestadels var det faktiskt, det var väldigt mycket mörk choklad, kaffebönor, svart te. Ja, så var det med den. En bra mörk choklad. Det här skulle jag använda i bakning om jag skulle göra någonting. Eller ta till något lite sötare dryck som liksom smuttbit att sitta på den vackra sommarkvällen och bara njuta. Jag ger den här 6 av 10 för Irma. Och förhoppningsvis så är jag inte tillbaka nästa vecka, utan då är jag någonstans söderöver med husbilen. Hej då!